Och i Grekland bodde jag ett tag och där lärde jag mig en sång utav några fiskare. Och den sången ska vi sjunga tillsammans. Nu åker vi till Spanien! But if it's also sort of how sick people. Precis, det här är ett durspel, ett dragspel, och det fungerar precis som Ulles trumspel. Fast istället för blåsa i det så trycker man på knappen och så.